Om vi börjar bara för att lära känna er lite kort, nu vet jag att inte alla har varit med hela dagen, men om vi tar inom temat hormonstörande ämnen, om ni bara tar ett laget runt, vad skrämmer er personligen mest inom det området? Och en behändig fråga, var skulle ni vilja, inom vilket område skulle ni vilja ha en medalj för att ha löst någonting revolutionerande just här? Oj, vad bekväm du såg ut. Vad skrämmer dig mest och vad skulle du vilja ha medalj för att lösa? Alltså det var absolut ingen lätt fråga. Nej, det som skrämmer lite grann, det är jag blev själv pappa för ungefär 5 månader sedan. Och det är klart att det blir högaktuellt den typen av frågor kring mat och gifter på ett annat sätt än vad det varit tidigare för mig. Det faror i sladdarna, i datorerna, i leksakerna, i textilierna, i allt runt för din bebis. Lite åt det hållet naturligtvis. Så det är klart att det väcker mycket frågor för kring detta och annat. Det finns mycket kunskap om en del ämnen och annat, så finns det stora kunskapsluckor och sånt där. Så det är klart att vi generellt har en hemläxa att göra i politiken kring de verktyg vi har. Så det är klart när det gäller detta så hoppas jag ju att vi i kommande översyn av REACH ska kunna få till att man får in beslut om prövning och beslut om utfasning av den här typen av ämnen. Och det är någonting vi har pratat bland annat om i regeringens miljömålsberedning. Känner du inom Moderaterna att det blir en extra stark konflikt mellan krav på tillväxt och försiktighet här? Alltså det jag tror är lite viktigt i miljöpolitiken generellt är att vi ska ha breda och långsiktiga styrmedel när vi använder det. Och också som ingång i regeringens miljömålsberedning att vi nu har en plattform där vi kan sitta ner ordentligt och få tid och fördjupa oss i viktiga miljöutmaningar med de knutna sakkunniga experter som vi har på ett sätt vi kanske inte får i riksdagens miljö- och jordbruksutskott. Och det tror jag är lite viktigt. Och jag kan också säga som ett besked att vi går in i akt och mening i detta med att försöka nå breda och långsiktiga lösningar. Det är vår ambition, vare sig vi prata om det här eller andra uppdrag som beredningen. Det ska vara blocköverskridande som ett försöket och ambitionen är ju detta för att man som privatperson eller intresseorganisation eller företag ska få de här långsiktiga spelreglerna. Tack så länge. Irene Oskarsson, KD. Vad skrämmer dig inom det här området? Jag tror att det var lite det som Mikael började idag på morgonen och så Carl Gustav Bornehag fortsatte sen. Har vi använt fel underlag, alltså har forskning och vi haft fel utgångspunkter? Alltså vi har vetat, och jag som älskar matte och annat har tyckt att ja, men det är lätt att kunna kvantifiera och lägga det ena så efter det andra. Men det är väl det som skrämmer mig mest. Har vi haft fel ingångar i det vi har gjort hittills? Eller är det så att vi nu ser nya saker som kräver nya ingångar? Så kanske man också ska vända på samma fråga. Det är väl det som skrämmer mig mest. Mm. Och också se det att det har hänt så oerhört mycket under det som vi tycker är en självklar tillväxtperiod, utvecklingsperiod. Vi springer omkring med 2 telefoner och 1 dator och jag vet inte vad, liksom, var och en av oss som är här idag. Vad påverkar det här oss egentligen? Hur mycket vet vi? Det är väl det som kan skrämma, men också som kan vara en stor möjlighet. Samma telefon kan få den afrikanska kvinnan att stå självständig och våga driva sina frågor och agera utifrån det. Känner du att det är något område där du skulle önska att ni var modigare och gjorde mer? Du har väl beskrivit hur svenskar fungerar. Och det tror jag vi ska vara stolta över. Och sen tror jag vi ska ta till oss det Pierre sa på den här senaste filmen också. När vi ser att vi har underlag som vi kan vara trygga med, då tror jag vi ska våga gå före också. Men då ska vi göra det på bredden, precis som Lars sa. Vi ska ha en bred överenskommelse om det. Det är då det får verkan också på andra håll. Tack. Vi hoppar över det så länge, Mikael. Jens Holm. Ja. Vad skrämmer dig mest inom det här området? Ja, jag är också far till 2 barn. En 2-åring och en 6-åring. Så det är klart att man tänker mycket kring de här frågorna. Jag jobbade en del, eller väldigt intensivt, med kemikaliefrågorna när jag satt i EU-parlamentet och förhandlade just om REACH. Och tyckte att det blev en stor besvikelse till slut, eftersom det inte blev den här tydliga. Det blev för urvattnat. Det blev väldigt urvattnat. Det är mycket färre kemikalier som omfattas än vad som var tänkt från början. Det finns ingen riktig substitutionsprincip, nämligen att man ska ersätta de farligaste kemikalierna med mindre farliga alternativ. Ja, det finns en lång rad av brister. Självklart är det bra att REACH finns på plats, så vi måste nu bygga vidare på REACH. Och det kommer ju en översyn nu nästa år. Men jag är frustrerad över att det går så sakta på den politiska sidan och den andra sidan, att det går så otroligt fort, att det pumpas ut så otroligt mycket kemikalier som vi faktiskt har noll koll på. Det,
Och i synnerhet som pappa så måste jag säga att det skrämmer mig. Jag vet att det var en man, Peter Senge, han sa att vi borde egentligen sitta i ett badkar och hälla i allting, för att våra sinnen förmår inte att överblicka det som liksom försvinner ut i haven. Att vi kan inte ta ställning till det med mindre än att vi gör det överblickbart. När det gäller då det som du tror är den politiska trögheten, vad tror du är huvudskälet till det? Jag tycker att vi ser en ganska stor passivitet och att man inte lyfter upp den här frågan. Det gäller här i Sverige, men det gäller också på Europanivå. Och på något vis så var det att när vi hade klubbat Reach så var det liksom att alla trodde att ja, men nu finns ju Reach, så nu är saken biff. Nej, det är liksom nu det börjar. Och kom ihåg att vi hade ju tidigare till exempel ett förbud mot bromerade flamskyddsmedel, DKBD, i Sverige fram till 2008. Men den här regeringen, den borgerliga regeringen, hävde ju det förbudet, och det gjorde man just med hänvisning till EU. Och där tycker jag att man skulle ha tagit fighten, och man skulle ha sagt att det här är ett ämne som vi inte ska ha. Och så ska man bråka och kriga kring det. Och det tycker jag att jag verkligen saknar, just det här kriget eller kampen, om vi säger så. Lite replik på detta. Vem av er känner sig mest hågad? Och slåss om mikrofonen. Ja, jag märkte det, att det var hett. Nej, men jag tror så här, alltså ett generellt svar. Jag menar, vi har ju tagit, när det gäller några kemikalier, och visst, man får öppna för att göra fler om det finns liksom tydliga hälso- och miljöskäl, och man ser att det inte omhändertas EU-lagstiftning, så det finns goda grunder för det hela. Och jag tror också att vi har i det här arbetet, den här miljömålsberedningen, när det gäller farliga ämnen och särskilt farliga ämnen, att där måste vi göra på olika sätt avvägningar. När finner vi det bästa att försöka mejsla ut en position som handlar om att påverka den gemensamma lagstiftningen i Europa? För det är klart att det finns ju stora miljöfördelar om man får det bra på plats där, när det gäller en halv miljard invånare och 27 länder istället för 27 olika lagstiftningar i de här länderna. Men det är klart att det finns skäl från gång till annan naturligtvis i Sverige att det är frestande att gå ner till den lägsta gemensamma nämnaren snarare än att försöka dra upp glastaket. Ja, men taket ska dras upp, som jag sa förut också. Men när vi ser att vi är, alltså den svenska tryggheten, den svenska vi ska veta innan vi gör. När vi har kommit så långt så att vi kan se det, då kanske vi också ska gå före i enskilda fall för att statuera exempel, som flera av er har varit inne på här förut. Men de ska väljas med omsorg så att det ger den nytta det är tänkt. För vitsen är ju inte att en springer väldigt långt fram där borta och de andra inte med. Vitsen är ju att någon pekar på att det här går, vi klarar det här och de andra kommer. Det är väl lite det som någon som var med, och Lena Ek och Jens har ju också varit engagerad när REACH kom, och Mikael på ett annat sätt än vad jag själv var, för jag hade inte alls den politiska rollen då, i att vara med och driva på. Tack. Jag tycker inte det känns riktigt som att vi springer före. Det skulle jag nog vilja säga. Är det något land så är det kanske Danmark som springer först just nu i Europa, som är bäst på att notifiera och driva på kemikalieområdet. Och så mycket kostar det inte att anmäla fler kemikalier till exempel. Och så mycket kostar det inte att ta de här striderna. Det krävs en ambitionshöjning, så tycker jag verkligen. Tack. Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Tack så jättemycket. Vad skrämmer dig mest runt det här? Ja, det som skrämmer mig mest är det kemikalie... Vi vinklar lite. Ja. Ja. Det är kemikalieberg som vi vet att vi har med oss. Den kemikaliebomb som vi har här och nu och i framtiden att hantera. Och det som skrämmer mig mest där är att vi har den här kunskapen och ändå inte klarar av att ta de riktiga liksom, politiska besluten och sätta dit de rätta styrmedlen. Det skrämmer mig oerhört mycket. Sen är det klart. Och jag vänder mig lite emot det Irene plockar fram, att hon säger att vi känner väl svenskheten. Det tycker jag är att förminska problemen, för det handlar om politik där. Det handlar om att någon måste faktiskt våga, vilja lägga fram en strategi och ta ansvar för att, som Jens säger, sätta upp fler ämnen, notifiera fler ämnen, våga gå före, få fart på politiken inom EU. Och det har inte gjorts de senaste åren, snarare tvärtom. Så jag tycker inte att man ska liksom nedvärdera och säga, eller inte ner, alltså tona ner och säga att det handlar om att så här är vi svenskar, utan det handlar om politik och politiskt mod. Det är lite revolutionär glöd här inne i alla fall. Innan du får svara, Irene, så får Mikael Karlsson säga: är vi för mycket linje 2, avveckla med förnuft när vi vet allting, aktiga? Jag tycker att det finns skäl att kombinera det som vi hörde Sigge Bornehag och Nina Kromner sa. Sigge Bornehag sa att när vi vet
så pass mycket som vi vet om eftalaterna. Och Nina efterlyste en bättre lagstiftning och tycker peka ut de här hormonstörande kombinationseffekter, nano, problem med riskbedömningarna. Och så lägger vi ihop de två sakerna. Behov av bättre lagstiftning. Vi vet redan väldigt mycket, men det som Pierre Schelken sa, om man har goda grunder så gör notifieringar. Och då finns det en lång rad punkter där man skulle kunna göra det på. Och jag nämnde i delseminariet här på eftermiddagen att vi gör analyser inför valen och frågar politikerna, vad vill ni göra nu kommande mandatperiod? Och då frågar vi just riksdagspartierna för mandatperioden om att göra svensk lagstiftning när det gäller produkter för barn, att göra regleringar av BPA, bly, DHP, decabromdifenyleter, PFOA som är en fluormiljögift och nylfenol etoxylater. Och alla partier som finns här på scenen nu sa ja. Alla partier sa ja, utom Folkpartiet som sa vet ej. Alltså att Sverige ska gå före. EU-kommissionen välkomnar det. Forskarna säger att det behövs och Kemikalieinspektionen efterlyser bättre lagstiftning. Då är vi bara perfect match. Kör! Tänker jag. Tänker du? Ja. Men... Var... Men... Den har sagt långt in. Nej, men... Den förra socialdemokratiska regeringen förbjöd decabromdifenyleter och ni tillät det igen, vilket inte går att förstå annat än att bromindustrin var framgångsrik, för det var inga svenska företag som drabbades av det förbudet. Men det tog också 8 år för den socialdemokratiska regeringen att komma dit. Vi drev en kampanj i 8 år, 2006 fick vi regleringen, och ni har hållit på i 5 år nu drygt, så att 3 år till, några ämnen till förbud. Så att, ja, jag känner mig optimistisk. Om ni hejar på då så är vi överens. Är det det ni behöver, mer ammunition, mer glöd, mer liksom krafter som pressar på er, ja, Irene? Ja, och det var inte att förminska det här som Matilda tycks tolka mig som, utan snarare så att ju mer kunskap och glöd och ju mer förståelse vi har med oss när vi tar och går till Pierre eller hans kollegor nu i Bryssel, desto bättre. Och det är väl det som visar sig i nu, att nuvarande regering har satt ett antal miljoner, som vi just hörde beskrivningen på av generaldirektören för kemi bakom ryggen på mig nu, att säga att här har vi fått ett uppdrag att ta fram och se, och vi har ju redan här nu att här måste det fram bättre lagstiftning. Ja, men då har vi ju fått verktyg att gå vidare med, va? Och det är det vi behöver göra på bredden här. Vi passar på att fråga dig, Nina. Finns det någonting som du skulle vilja ha av de här olika representanterna för samhället för att ni ska kunna göra ett bättre jobb med att bli tydliga och driva på? Ska vi se om vi får upp den mikrofonen, Bengt? Ja, prata på du, så vet vi. Not yet. Vi tar en handmick, tack. Ja. Någonting som jag tänker på är att vi behöver ha ett gemensamt fortsatt engagemang gärna, från alla berörda aktörer. Både från politiker, från konsumenter, från företagare och från oss myndigheter. Tillsammans så kan vi göra skillnad. Vi har alla våra olika roller att spela. Tänker du någon plattform då? Eller tänker du någon formering av det här? Eller tänker Micke det någonting som du ser framför dig för att man ska kunna göra det här tydligt att det är ett gemensamt intresse? Nu är det så här, Sverige har världens bästa kemikaliemyndighet tror jag, och de underlag som kommer fram som om DHP, det är ju flera år gammalt, som talar om behovet av en riskreduktionsstrategi i hela EU, inte bara riktat till barn utan även vuxna, och som handlar mycket mer än leksaker, och det underlaget är ju jättebra, och forskarna öser in mer information hela tiden om problemen med de här eftalaterna. Så det går ju inte att få ett bättre underlag än det som finns idag. Så det är inte det som är bristen? Det handlar om att faktiskt gå före då och göra nationella notifieringar. Danmark jobbar, Sverige är delvis på gång med det, men det gäller ju en rad av de ämnen som har varit uppe för diskussion idag, där man faktiskt skulle kunna flytta fram positionerna. Just för att jag ser inte det här som att det handlar om att Sverige ska gå före. Vi ska inte nöja oss med det.
Utan vi ska ta ett initiativ och få med oss resten. Och då är nationella initiativ en viktig väg. Faktiskt kanske den viktigaste vägen för att utveckla EUs lagstiftning mot enskilda ämnen. Det har vi sett flera gånger. Sen måste vi också ta nationella initiativ för att utveckla regelverken på bredden. Men det är inte för att gå före EU, utan det är för att skapa en drivkraft, ett gummiband och sen floff så kommer resten efter. Och nu är Frankrike pigga och Frankrike ett stort och muskulöst land inom EU. Och Danmark har mycket kunskap och Sverige har också jättebra forskning och sånt. Så pang till skott. Vad tänker du Nina, varför är danskarna så mycket alertare än vi tror du? Danskarna har ju haft en kontinuitet i sitt arbete med det här och de har kommit lite längre än oss helt enkelt. Men vi benchmarkar mot dem? Ja, absolut, det kan vi göra. Och vi tar in goda exempel från Danmark och ser vad det är som vi kan ta med oss, som vi skulle kunna göra och vad vi kan göra som kan komplettera det som Danmark gör. Tack. Ja, Jens? Jag har kanske en fråga till Nina, men jag vet att du nämnde just nanopartiklar förut och det tycker jag är väldigt viktigt, för det var någonting som jag försökte under min tid i EU-parlamentet att få in i REACH-förordningen. Och det finns ju tusentals med nanopartiklar och man använder det i alla möjliga sammanhang och vi vet ju inte vad de har för inverkan på oss. Ibland så, eller oftast, kanske nästan jämnt, så är de helt harmlösa, men de kan också ha väldigt långsiktiga påverkan, och inte bara för oss utan på de barn vi föder och så vidare. Och jag undrar, har ni på Kemikaliemyndigheten, har ni fått något uppdrag från regeringen att lyfta den här frågan med just nanos till EU-nivå? Så nano finns ju med som en del i vår handlingsplan för giftfri vardag. Så att vi jobbar med nanofrågorna där vi ju jobbar med att försöka få mer kunskap kring miljö- och hälsorisker kring nanopartiklar som det i dagsläget, vi vet inte så mycket om det helt enkelt. Samtidigt som det finns indikationer för vissa nanopartiklar att det kan ha asbestliknande symptom. Så att ja, vi jobbar med nanofrågan, absolut. Och just att lyfta in the reach, finns det också ett sånt uppdrag? Alltså, nano finns med i vår handlingsplan och vi jobbar med nano och jag ser framför mig att vi behöver hitta ett sätt att få in nano i EU-lagstiftningen också. Tack. Är det någon här bak som vill kommentera? Ja, Karl-Gustav. Alltså nanopartiklarna är ju... Håller man på med nanopartiklar där man fysiker, håller man på med kemikalier som man kemist. Men det är förmodligen så, och det finns det många som börjar hävda idag, att den här typen av kemi vi talar om här idag, hormonstörande ämnen, det är så kallade lipofila ämnen. Ämnen som älskar eller hatar att vara i gasfas. De vill vara på ytor. De kommer alltid att fastna på partiklar runt omkring. De kommer alltså också att fastna på nanopartiklarna. Så det är mycket som talar för att det som är farligt med nanopartiklarna är inte partiklarna i sig, utan det är att de är så små så de tränger in i systemet långt in, men att de har saker på sin yta. Och därför är förmodligen, det är en god gissning, att om nanopartiklar har betydelse så är det inte partiklarna utan det är kemin på dem alltså. Tack. Vi ska, med anledning av tiden, ska vi bara ta en sista. Våra politiker får säga ett slutord tillbaka om vad du önskar att du kan rapportera har hänt om ett år. Om ett år? Ja. Ja, dels så hoppas jag att Sverige faktiskt använder den makt som man kan använda, dels på hemmaplan. Jag tycker exempelvis att det vi redan vet om hormonstörande ämnen borde göra att man ger Socialstyrelsen i uppdrag att se över vilka råd man ger till gravida kvinnor. Det hoppas jag ska vara genomfört inom ett år. Jag hoppas också att vi kan se lite mer action, alltså att det inte bara är prat utan man har börjat notifiera ett antal ämnen i EU, så att det börjar hända lite också. Ett år kanske är väl optimistiskt, men jag tror ju att vi måste jobba på alla nivåer och vi har ganska länge drivit att vi tycker att man ska driva på i FN att det tillsätts en internationell kemikaliepanel liknande den som finns för klimat. Det tror jag är absolut nödvändigt för att vi ska få ordning på det. Tack. Jens? Ja, om ett år då hoppas jag förstås att riksdagen har bifallit Vänsterpartiets kemikaliemotion som innehåller ett totalförbud mot bisfenol A, betydligt mer pengar till miljötoxikologisk forskning, att vi lyfter REACH-frågan mycket mer aktivt.
också att vi får till den här mellanstatliga klimatpanelen som Matilda pratade om. Där är det också helt överens. Plus att vi väljer ut flera kemikalier där vi går före i Sverige och har nationella förbud. Och det är inte bara för att vi vill ha det bra i Sverige, utan det är för att vi den vägen vill påverka EU. Tack. Irene, vad vill du rapportera om? Ja, ett år går hiskeligt fort. Men om ett år så tror jag då att jag vill se att vi dels har fått en väldigt bra underlagsrapport som gör att vi vågar ta steget att gå vidare med några enskilda ämnen. Men det jag också ser och jag vill att vi ska ha varit med och gjort, det är faktiskt att tillskapa på internationell nivå, precis det vi berör här nu. Därför att det är så globalt även detta, och det måste knytas samman med klimatet. Är det någonting som fick mig att bli väldigt rädd, tror jag ska säga, så var det när miljömålsberedningen hade ett seminarium just om det här med vad ger tillverkningen av medicin som nu pågår i utvecklingsländerna, som vi konsumerar medicinen. Men vad händer där? Om vi har fått skräckbilder idag av vad som händer med fisk i vårt närområde, så är det ju ingenting emot vad som händer där. Så det hoppas jag att vi har varit med och bidragit till om ett år. Tack. Och till sist, Mats. Lars, förlåt. Då skulle jag säga så här, jag tar fasta på det uppdraget vi har i miljömålsberedningen, för då ska vi nästa sommar vara klara med ett förslag till regeringen där vi täcker in kanske både kortsiktigt nationellt med åtgärder, men också egentligen ta sikte på en kommande översyn av den gemensamma EU-lagstiftningen, men också i andra internationella sammanhang. Och redan idag har vi lämnat förslag som handlar om särskilt farliga ämnen, där det handlar om prövning och beslut och att driva när det gäller översyn av olika produktdirektiv i Europa. Vi har lämnat förslag som handlar om man ska förhålla sig till nanopartiklar, kunskap om detta och kombinationseffekter. Och det jag hoppas på det är att vi i det kommande arbetet med inspel från olika delar av samhället också kunna komplettera detta när det gäller farliga ämnen i livsmedel och produkter och varor, som är vårt uppdrag. Men slutligen också ska jag säga det som Irene är inne på när det gäller läkemedel, när vi kan se att vi tydligt har exporterat vår miljöpåverkan, och när det gäller att titta närmare på vilka krav kan vi ställa nationellt och hur kan vi driva detta i Europa så att vi inte på det sättet i Kina och framförallt i Indien genererar stora miljöskador som vi gör i dagsläget. Tack så mycket. Då ska vi låta Mikael knyta ihop säcken här. Vill du ha kvar politikerna eller vill du att vi ska tacka dem först? Nej, men jag kan väl... Nej, jag skulle vilja säga att om ett år, vad kan vara realistiskt? Ja, miljömålsberedningen ska vara klar. Jag hoppas att man tar in den här strategin för en giftfri vardag från Kemikalieinspektionen, som alla som är intresserade av de här frågorna verkligen borde läsa. Den är världsledande, vågar jag påstå. Att det blir en del av en proposition som vi ser växer fram om ett år med en lång rad förslag på det här området. Att Sverige har gått före med... Det är inte en diskussion om vi ska göra nationella notifieringar eller inte. Ni gjorde ju igår på tatueringsfärger och tidigare på bisfenol A att det vidgas på bisfenol A, att vi får fler ämnen som en strategi för att påverka EU. Sen skulle jag också vilja se en svensk offensiv tillsammans med Danmark och Frankrike och säkert andra länder för att reformera REACH under nästa år, att vi om ett år har en stark debatt om det svensk-dansk-franska förslaget. För att REACH är på kemikalieområdet enbart, oavsett hur mycket jobb det var med, enbart vad Kyoto är på klimat, det vill säga uppenbart otillräckligt. Det är bara trappsteg 1 av 20. Vi måste fortsätta. Sen hoppas jag också att om ett år så sitter vi och funderar på vad gör vi med startskottet till en global kemikaliekonvention som kom i juni, 4 månader tidigare, på Rio plus 20-konferensen som hålls alltså nästa år i Rio, 20 år efter den stora UNCED-konferensen. För då ska man diskutera de här frågorna, då finns det möjlighet att ta strategin SAICAM upp till konventionsnivå. Och jag kan sätta en slant på att vi kommer inte vara överens om allt här, men jag hoppas att den ni söker inte minsta gemensamma nämnare som alla säger, utan största gemensamma nämnare, att den är mycket fetare än det som ni är överens om idag. Så tror jag det blir. Så tror du. Då, och vad händer nu? Du ska få en applåd, det hördes i auditoriet. Det kostar ju på oss. Vad händer denna sekund här och nu? Här och nu? Ja, men då ska vi ska ge böcker till alla panelister och vi ska ge dem en stor varm applåd för att ni kom hit denna fredag eftermiddag. Tack.
Och du pratar om miljövandring, kemikalievandring. Och sedan är det så här att det kommer vara cocktail här ute, eller vad det nu blir. En giftfri sådan. Och vi ska njuta kombinationseffekterna. De som vill mingla runt sen på cocktailen som bas får gärna gå på en kemikalievandring som vårt kemikalienätverk i Naturskyddsföreningen ordnar. Klockan 6 är starten vid huvudentrén. Vi har ett nätverk för kemikaliefrågor i Naturskyddsföreningen som inte minst tog fram det här rapporten om miljögifter i hårfärgningsprodukter och gjort en hel del andra bra inventeringar. Men innan ni går nu, smit inte, så måste vi tacka två personer särskilt. Det är många som ska tackas, men jag vill tacka, kolla här. Här kommer blommor och jag tänkte att vi faktiskt skulle ta och dela på det här lite grann. För att Annika måste ju få några stycken här, men också Annette som har fixat det mesta av allt det här och alla andra. Dela bukett i dubbel bukett, det är ett gammalt känt ordspråk. Tack.